Hej på er allihop! Hej, hej! Hej hej! Det här är, vem är du? Linnea och du är? Diana. Och de här tjejerna, de gillar YouTube. Och Diana och Roma. Diana och Roma. Och Diana och Roma, vad är de? De öppnar presenter. Öppna presenter och leker med dem. Och då tänkte pappa så här, istället för att ni bara tittar på när andra gör, så gör vi en egen YouTube så får ni se hur man gör. Ja! Ja! Och pappa har aldrig gjort det, så det här blir kul. Ja. Men då måste vi ha ett paket. Vem har paket? Pappa. Pappa. Och vad är det i den? En sparkcykel. En sparkcykel. För vad gör vi hela dagarna? Åker sparkcykel. Till skolan, hem från skolan, dagmamman och pappa åker runt på jobbet. Ja, och då har pappa åkt på en sån här. En mikro. Men när man åker mycket sådär så Så måste man ha en hjälm. måste man ha en hjälm. Ja. Har du någon hjälm? Ja. Vill du visa den? Ja. Jag har också en hjälm. Och då är det så här, eller hur? Pappa vill ha en lite bättre. Med större hjul, lite annan styrning, större ståbräda. Och då tittar vi runt. Och vad hittar pappa då? En soter! Så nu är pappa glad. Nu ska vi se vad det här är. Det här är alltså sparkcyklarnas Rolls Royce, säger Vad de. är det? Det är en dyr bil. Men jag tror att det är en Ferrari. Ferrari. En Ferrari, det är en sportbil. Jag tror att det här är värsta sportsparkcykeln. Ska vi se? Ska vi kolla det ner? Oj, vad har vi här? Jag kan inte titta. Når du inte? Ska jag lyfta ner den? Jag tar bort bordet. Så. Då ska vi se. Vad har vi här? En instruktion. Soter. Handgjord i USA. Handgjord, ja. Vad är det för något, tror du? En hjälm. En hjälm? Nej, det ser ut som en bärrem, va? Bärrem. Titta, tjejer! Pappa, jag trampade på den. Varför är det Ja, de smäller. Ska vi se på den här? Titta, vi fick varsina kakor. Åh, vad det är till er. De känns trasiga. Nu ska vi se. Pappa är så nyfiken. Nyfiken. Kolla, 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 tjejer. Är det så här de ser ut? Ja. Jag tycker den här var lite tjock. Den är stor, ja. Ja, pappa. Ja, det är det som är själva grejen. Jag räknar min kaka. Ja, jag ska bara Eller ställa jag ut den här. på Ska vi se. Jag är världsspelare. Hur man ser vad det står på instruktionerna. Här, har ni sett? Här är en knapp. Hej, tycker. Ja, vi trycker. Då ska vi se, bromsen sitter där. Ho, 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 ho! Har ni sett vilken snygg? Pappa, öppna min kaka. Ska jag öppna din kaka? Ja. Ja, jag ska bara öppna den här först så jag får se. Kolla, kolla, kolla. Snygg. Perfekt. Nu jäklar, tjejer. Nu går det undan. Den är precis som jag hade hoppats. Ska vi se om man kan fälla upp den. Kolla. Har du sett? Jag provar. Större hjul. Mina strumpor fastnar. Ja, det är bra. Det ramlar inte jag av. Större hjul. Tror det var 18 Jag provar. centimeter. Ja. Större platta så nu kan du stå framför Linnea eller Diana. Pappa, hjälp mig. Handbroms. Precis vad jag ville ha. Men den var inte lätt att få tag i, Pappa, hjälp kan jag säga. Ja. De görs i USA men svåra att få tag i. Det är svårt att få tag i Europa. Men då hittade jag de här. Så alla som vill ha en soter kan beställa här i Sverige. Jag fick en hel pappa. Bra! En Ja, det var det. En hel kaka pappa. Vår första YouTube-film, tjejer.
Och pappa syns knappt i bild, ni är så korta. Ja, men pappa, titta! Snyggt! Nu är pappa glad! Titta, pappa, du hörde! Jag fick min hel! Din var hel. Bra! Och din var trasig. Vi fixar en pepparkaka. Ska vi säga hej då till vår första YouTube-film? Hej då! Så ska vi... Nej, du syns inte, Linnea! Så! Nu har ni gjort vår första och förmodligen enda YouTube. Så lägger vi upp den här. Får vi se. Inte? Ska ingen annan få se den? Pappa, men du kan få smaka. Får jag smaka? Den var jättegod. Tack! Hej då allihopa! Det här var roligt att prova. Den här Så! Då var det dags. Första provkörningen. Jag väntar på tjejerna, men de håller på att klä på sig. Så jag orkar inte vänta på dem. Här är den. Cykeln. Jag har en sparkcykel. En hjälm. Köpte faktiskt från USA med skydd i. Den är kanske inte godkänd för cykel, men den är perfekt för sparkcykel. Ska vi se. Öppnar. Enkelt. Handbromsen. Jag har satt på en liten ringklocka. Det är bra. Bärremmen är på. Hjulen verkar vara extremt snabba. Jag läste att de ska vara väldigt snabba. Snygg design förresten. Den större ståbrädan. Över 360 kilo fixar den här konstruktionen. Normalt brukar det ligga på 100. Så jag hoppas att jag kan köra något av barnen på det lite ihop. De har sina egna sparkcyklar, men ibland så vill framförallt Linnea hänga på om hon är trött. Bakbroms, man trycker ner. Vi ska höja styret lite. Hela konstruktionen är väldigt stabil. De flesta sparkcyklar som jag har provat, de har liksom känts rangliga. Här är det ingenting sånt. Så, följer ner bara. Pang. Ska vi se om det här blir rätt höjd. Ja, det är bra. Då kör vi! Jag kan direkt säga att det här är något helt annat än jag haft tidigare. Och frambromsen var faktiskt riktigt bra. Den är lätt. Den ser ut som den väger. Vad var det? 5,2 kilo tror jag. Så det är perfekt att bära med sig. Vi åker ju mycket sparkcykel. Skolan, dagmamman. Jag tar med den till jobbet. Viker ihop på tunnelbanan. Perfekt. Bara ta upp den till kontoret. Det blir liksom ingen... Kan sno den. Väldigt lätt. Jag är helt såld på sparkcykel kan jag säga. Jag åker lite till. Se. De större hjulen som ni såg nu, de funkar också så man kommer upp över trottoarkanten. Jag är så nöjd, det här är så kul! Nu ska vi se om vi får med Linnea och Diana om de kommer ut här. Se om de kan stå på som planerat. Ha det fint, hej! Nu har tjejerna kommit ut också, så nu ska vi prova. Här är Diana. Du är lite kort. Ska vi prova se om du då, som är störst, om det funkar att åka. Brädan håller ju. Nu står du framför. Funkar? Ska du prova det ner? Ja. Åka själv. Ja. Så, kommer du Linnea? Vi ska prova. Det känns det. Bra! Super! Så Linnea, ska vi se om du kan åka på. Ställ där fram.
fram. Och lär dig. Nu kör vi. Ni har ju egna sparkcyklar. Och det här funkar ju också. Jättefort. Ska vi säga hej då till kameran? Det har vi provat. Super, funkade med Diana, 6 år, och Linnea. Om de blir trötta, men de har ju sina egna sparkcyklar. Så, ska jag säga hej då. Våra första YouTube-film. Hej då!